ni förlorade första kvartsfinalen. Det var jämnt, 77-72. Vad säger du? Nej, jag tycker, jag ska säga, båda lagen spelar som man kan förvänta sig av en första kvartsfinal. Vi kunde ha vunnit. Nu vann de, men det är fortfarande första matchen, så laddade om inför fredag. Jag tror jag sammanfattar den här matchen bra. Det var låg kvalitet, men hög dramatik. Ja, det var det som det är första slutspelsmatchen. Det är mycket nerver och känslor och allt sånt där, så det är väldigt syntes idag. Vad är det som avgör, tycker du? Det är ju tredje perioden och folk blir ryckta. Ja, som du säger, det är en jämn match. De hade en bra första period där. Det var lite runs åt båda hållen. Jag vet inte, det är små grejer som avgör bara när det är sån här match. Vad känner du att det här måste vi göra mycket bättre på fredag? Jag tycker första halvlek, då fick de mycket fast breaks. Så det måste vi vara med på början nästa match. Annars är det väl, som vi sa innan, det är Frostrand. Han är nyckeln här. Han tar sig in i painten och hittar Morrison och Kjellbom väldigt bra. Så det är så de spelar. Så det är det som vi måste fokusera på. Men du känner inte den nedslagen liksom? Nej, jag tycker att det är synd att man är lätt.